Hej alla avskridare, nu var det väldigt länge sedan som jag har gjort en film. Men nu kommer den. Ursäkta värsta röran. Men det är för att, kommer ni ihåg att jag gjorde köket här och satte dit de där lådorna och så vidare. Här var tanken att jag skulle haft en dörr för. Men IKEA hade ingen dörr. Om man inte köpte kylskåpet där. Så vi får se vad jag hittar på där. Men det ska jag inte göra just nu. Men nu har jag flyttat över alla grejer som var här. Till den sidan. För nu är jag trött på att det ser ut så här. Så jag ska sätta dit skåp. Matchande på den sidan. Sen får vi se hur jag ska göra. Den här ugnen är ju kanon, den är jättebra. Eventuellt har jag tänkt att köpa från IKEA deras tvålagiga. Och så skulle jag ha det på bänken på den här sidan. Men det är fantastiskt bra att ha en ugn. Här blir det en diskho som är två hoar och det är ju jättesvårt att diska i en. Så här under så har jag ju den här 110 liters vattendunken. Så har jag 12 volts pumpen. Så ser den ut. Ja, det är vattensystemet här. Så då sätter jag igång. Och jag är lite kreativ för en gångs skull. Solen skiner jag. Vilken oreda jag har överallt. Men härligt är det. Ja, du kan kolla här. Här är det alltså 18,6 grader ute. Det är alltså i växthuset. Här ser ni att det är strax över nollan. Haha. Så jag har sommar i växthuset. Och varför jag satt igång med köket nu, det var det att jag är lite missnöjd för jag vill börja lite grann med odlingar. Och här till höger, jag vet inte om ni ser det, så är det här skåpet som ska in hit. Så det blir lite dåligt om plats. Så vi börjar med köket. Ja. Uppdatering kommer strax. Beware of vision. Så nu när jag har tagit bort min spisugn så vill jag visa vad jag har under. Här har jag en av och på till 12 volts pumpen. Så. Stänger alltid av den för att om någon av de här plaströren åker undan, de är bara satt med såna här klämmar, då pumpar den här. För den känner jag trycker lågt. Så då kan den pumpa ut hela min 110 liters vatten. Det är inte kul. Så, den är i alla fall 12 volt. Och går då till ett 12 volts uttag. Här kommer 12 voltet in. I den här. Och så är det även en säkring där till höger i den där lilla dosan. Vanligt uttag. Och så eftersom det var här jag hade spisen. Då är det ett gasolalarm under. Som också går till mitt 12 volt. Så har jag det uppsatt. Fortsätter vi att demolera. Vattendunken. Gasolen. Avloppet. Så ja.
kan jag börja plocka in saker. Det var inte precis mindre stökigt där ute. Men det kommer bli fint här. Så kommer det så pass att jag har tagit och såg att den här, det var en liten utsprång. Och då hade det blivit för långt. Så här ska jag bara sätta en vit list sen mot så att det ser fint ut när man tittar. Och samma här, beroende på vad jag ska göra där faktiskt. Vi får se. Japp. Då är nästa steg sätta dit det här skåpet. Men det ska sågas för det röret. Och så måste det sågas så här för att 110 liters vattendunken är längre än det här skåpet som är 80. De blir samma luckor som är. Sådär, en bit på vägen. Här är dunken med vatten. Rengjord så gott det gick. Avloppet. Sol och inlopp för vatten. Ja, så nu håller jag på att bygga ihop ett 40-skåp. När jag planerade det här, då planerade jag ett 40-skåp där och sen så skulle det finnas plats för en kamin där. Jag tror inte det kommer bli så i framtiden. Blir det så får jag väl ta bort ett skåp. Men jag har bara köpt ett skåp så jag kommer bygga ihop den här nu och om det går bra så kommer jag ställa den här. Beror lite grann på alla grejer som är bakom hur långt lådorna går. Men på något sätt löser jag det. Så jag tror att det blir ett 40-skåp här med lådor. Så kommer det se ut så där. Ja, så kommer det se ut. Så på det. Och så blir det ett skåp här. Med dörr och hyllplan blir lättast eftersom den skjuter ut där. Så det kommer bli en sväng till IKEA. Och jag tror även att jag inte har någon skiva som räcker hela vägen. Eftersom jag nu gör det längre. Ja, vi får se vad det blir i slutändan. Men nu bygger jag upp 40-skåpet med lådor. Nu börjar det arta sig. Nu är det riktigt roligt. Jag fick ta en sväng till IKEA igår. Jag behövde ett till skåp som jag tydligen inte hade. Så här fick jag göra. Det kommer bli ett hyllplan där och ett till. Och här kommer det bli lådor då. Jag har bestämt mig för att spisen och ugnen som jag har kommer få stå ute i troligtvis växthuset. Så på sommaren när man inte vill ha varmt inne så kommer jag använda den. Och här kommer jag ha IKEAs tvålågiga, jättefina. Lite minus att inte ha ugn här. Men det var ett 40-skåp här. Jag skulle kunna ha tagit ett 60-skåp. Men å andra sidan så kommer det bli så snyggt. Jag får dock vänta till nästa löning och köpa brännaren. Så jag får stå ute i växthuset och laga mat. Inte där då, men inte på stolen. Nej, men det är bra att ha. För på sommaren som sagt vill man inte ha gasol. Så, då fortsätter jag. Sådär, ja. Alla såna här jobbiga sågningar för att få allt att fungera är klart. Och nu har jag ringt en livlina, som man säger. Jag har ringt min bror. För att han har justerat sitt kök och varför inte använda de som är bäst. Så här kan det ju se ut. Alltså väggen lutar lite utåt eller så lutar golvet.
Och jag har ju inte sockel, för sockeln är ju där julhusen är. Och om ni ser det här så är det ingen fara. Här så ska jag ha de här plastbackarna som jag haft tidigare. Så han kommer över på en kaffe och vi justerar detta utifrån, ja, bästa möjliga tänkbara sätt att göra det här på. Och här är livlinan, så nu ser det skitbra ut. Ser ni vad fint? Dock, en låda saknas. Jag kom på att jag hade några grejer som jag behövde köpa från IKEA som jag har missat. Typ en låda och lite annat skit. Så det gör jag. Ja. Men det här är dagens arbete. Ser jag ju. Så. Sen hittade jag den här dörren som jag ska ha här sen. Så det kommer bli enhetligt och fint. Så, i IKEA. Och det blir en tredje dag på det här. Så, idag blir det att fixa bänkskivan och få ner den här. Sätta dit den sista lådan och handtag. Och all pappen ska återvändas och läggas på marken ute för att odla på. Så det här blir kanon. Återvinning kallas det också. Sådär, då ska jag för diskbänken. Va? Tror du eller ej, tredje dagen till ända och inte klar. Det är ett jäkla show att se till att alla stommar är i våg och inte böjer någonting. För då funkar inte lådorna eller något sånt där. Så, som sagt, så har vi borrat ut här. Den är fortfarande lös. Sådär. Jag har fortfarande att jag ska sätta dit handtagen. Det ska se ut som på den sidan. Så på den här sidan är allting klart förutom kylskåpet som ska döljas med en sån här sida. Men det blir ju himla bra. Ser du? Och så kommer jag ha de här skolådorna här. Hängande där. Okej, men då blir det en ny dag i morgon. Det kommer bli ett bra kök. Sådär ja. Då har bror och jag tagit en kaffe och gjort nästan det sista. Jag har fortfarande lite grejer att göra, men så här kommer det se ut. Här kommer det vara den tvålåga gasolspisen som man köper från IKEA. Kostar 2,5. En diskho. Jag hade ju en singel förut. Det blir jättesvårt om man ska diska, vilket man gör i ett tiny house, eftersom oftast så brukar man inte prioritera det utrymmet. Så. Så ser det ut. Jag ska sätta dit 12-voltspumpen. Det har jag inte gjort än, så inga vatten. Och så går ju den ut. Dunken går in i det här skåpet. Inte fullt så. Jag kan skjuta den en bit till. Och så har vi en massa extra lådor som blir kanon. På den här sidan har jag en massa lådor. Ja, och det här var ju nytt. Att jag satte dit den här luckan för kylskåpet. Och kylskåpet
verkligen inte fint. Det ska finnas grejer från IKEA där om jag öppnar den här så följer själva kylskåpsdörren med. Men det ville de inte skicka, det fick man inte köpa om man inte köpte kylskåpet. Så jag ska försöka få tag i det, alternativt fixa någonting så att det öppnas samtidigt. Och IKEA har ju bara sånt som är gjort för deras system. Så här uppe, det fanns inte en dörr som var tillräckligt lång. Så jag ska ta en sån här och sätta dit med järn. Oj, backa lite. Så där för fokus. Då kommer det se så fint ut. Ja, så där var min köksrenovering. Det blev bredare, för mitt andra kök var lite bredare. De här är kvar, tycker kanon att lägga skorna, vantar och sånt i. Och så kan jag skjuta in mina skor där, de som jag använder. Ja. Supernöjd. Det är så fantastiskt här i växthuset. Jag ska ge en uppdatering. Nu har dörren öppen bara. Men, och klockan är runt 4-5, så nu börjar det ju solen gå ner. Så, men jag hade runt 19 grader där och nu är 19 grader inne. Och jag har inte haft värmen på och dörren öppen hela dagen. Så det här ger en ja, några zoner. Här kan man ju sitta om man inte har det så här. Så all kartong nu ska jag plantera, göra lådor och så här ute. Så framförallt potatis och rotfrukter och sånt ska jag göra. Jag tänker att, så jag är ingen sån här som äter en massa olika grejer, utan planerar att man gör rotfrukter i ugn. Steker rotfrukter och potatis och diverse, det passar mig ypperligt. Och sen så brukar jag äta kvarg med bär. Här har vi ju alla hallonbuskarna, som hallon och röda vinbär och diverse, och även ute som jag kan lägga i kvargen. Mm. Här var jag och dumstra lite. Ska vi se vad det var. Jag vet inte fasen varför det inte... Timjan. Timjan. En hel låda timjan. Och där borta har jag lite... Kan zooma lite. Lite oregano. Och vad de där nu hette. I alla fall är jättegott att lägga på. Ja. Och rosmarin har jag där också. Så. Jag ska bara plocka undan här. Den här ska jag sätta någonstans här inne så jag kan stå ute. Jag tror att jag kommer... Här har jag gasolen. Så jag tror jag kommer göra en liten station, köksstation här för att laga mat ute helt enkelt. I närvaro med alla. Och det här ska bli skönt att städa upp här. Mm. Ja, det var den här uppdateringen. Så, ha det gott!